Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag testar vi massa nytt smink igen. Det är grejer från H&M Beauty, det är grejer från Make the Make, det är grejer från Beauty Bay Makeup Store. Jag har lite goingar från Tarte, jag har lite goingar från Dollface. Jag har asmycket roligt smink, bland annat Smashbox. Ni vet så mycket. Så jag hoppas ni är taggade på den här videon. Det är en ganska enkel sminkning. Den är väldigt bronzy och glowy och passar verkligen så här nu när det är som varmast på sommaren. Så jag hoppas ni är taggade på det. Jag hoppar direkt in och börjar med ögonen om ni inte har någonting emot det. Så rulla bandet. Låt oss köra igång. Jag har redan primat mina ögonlock och det har jag gjort med Pilo i Space i färg nummer 02. Jag har också gjort mina bryn och det gör jag ju numera med Glued från Schwarzkopf. Det är ju alltså en hårgelé helt enkelt. Och nu tänker jag att vi hoppar in. Det första då som vi ska testa är Dollface, deras jag vet inte ens hur man säger det här, Sirens and Sequins. Det är alltså Dollface, det är en Shimmering, Shining och Glowing Eyeshadows. Och den här har jag fått hemskickat. Dollface är ett märke som jag har testat lite saker från tidigare, men de har nu officiellt landat i Sverige och på Lyko. Och när jag gjorde en video om det här i min haul senast så sa ni att ni absolut ville se dem här. Och nu tänkte jag att jag gör ytterligare en sån här testa nytt smink. Men alltså den är så himla fin verkligen. I love it. Det ser ut som att de flesta är skimriga. Så att jag tror att vi kommer göra någonting relativt skimrigt och sådär. Det här tycker inte jag om. När namnen står på den här lilla plastgrejen. Jag brukar dock sätta fast den i spegeln, men fett störande. Jag tycker om när det står på paletterna. Låt oss börja helt enkelt. Jag kommer börja med Short Shading från Hiccup. Det är en platt med lite fluffig pensel, en sån här typisk som jag tycker om. Och sen tror jag att vi gör någonting ganska basic kopprigt, tror jag. Jag vet inte vad jag har med riktigt. Nej, men det blir nog bra. Jag tror att jag börjar med den här. Så det kommer nog bli ett all shimmer eye idag. Och den här heter då Bette. Och den kommer jag då ta på den här fluffpenseln, Short Shading från Hiccup. Ska vi se, jag tar en massa produkt, min lilla spegel. Och sen packar jag på, åh herregud vad fin. Packar jag på i utsidan utav mitt öga, eller i utkanten. Oj, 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 vilket pigment. I love it. Shit vad fin, vi ska se om den går att blända någonting. Oj, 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 vad fin. Jag tar en annan pensel ifrån Hiccup, det här är 113 Eye Blending. Jag tar jättelite utav den här kopparfärgen då. Och så hjälper jag till att blända kanten. Främst byter, jag hade kunnat göra det med förra. Men främst byter jag pensel för att jag hade så mycket pigment kvar på den. Och jag vill inte svepa av det för att jag ska ändå göra det andra ögat. Men wow. Bländar också jättefina. För att vara ett skimmer. Skimmer är ju egentligen, vad ska man säga, enklare att packa på liksom. Där det inte ska vara så bländat. Men nu tänkte jag som sagt att vi kör ett all shimmer eye. Väldigt underskattat tycker jag. Kolla vilken fin färg. Åh. Jag tror kanske att vi gör klart det här ögat. Och så kan jag göra klart det andra off cam. Eftersom vi gör ett ganska basic look idag. Då tar jag, tror jag, de här två färgerna nu. Och de heter då Chantilly och Sexy. Oj, jag råkade stoppa nageln igen. Det var ju synd. Åh gud vilken fin färg. Roséguld, gud vilken fin. Men jag tar den där då, alltså Chantilly och Sexy. Och jag tror att jag blandar ihop dem på nästa steg. Bara för att få lite dimension då på den här helt skimriga luckan. Jag blandar ihop dem. Alltså wow, vilka fina skimmer. Shit, shit, shit. Inga konstigheter, kolla vad fint och smöriga de är. De applicerar så fint. Går tillbaka till den fluffiga penseln lite grann. Blandar ihop dem. Och kanten uppåt. Gud jag hicka. Sorry. Kolla. I love it so much. Vi sveper av igen. Jag har ett sånt här litet color switch hjul som vi har pratat om många gånger. För att slå av pigment. Det rengör ju liksom inte penseln utan det bara gör att penseln, allt pigment ramlar av helt enkelt. Sedan tar jag den skimriga här tror jag. Som också är samma färgbild. Den heter Tulle. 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 What else. Den är ännu ljusare i alla fall. Och lägger längst in. Åh. Oh. Titta vad fint. Magiskt. Jag blandar ihop dem där lite grann i mitten. Färgen. Jag går in lite med mitten igen så att den inte försvinner. Men kolla.
hur magiskt. Vi skulle haft en eyeliner egentligen tror jag. Det här är en perfekt eyeliner look hörni. Men jag tror inte att jag har någon ny som vi inte har testat tidigare. Och det här är ju ändå trots allt en testa nytt sminkvideo. Super super fina skuggor verkligen. Nu slängde jag en annan pensel på golvet. Verkligen så fina. Vi kan swatcha några andra som vi inte har använt. Jag tog bara 4 på måfå. Jättefin blandning. De här är ganska kalla liksom, de som jag inte använde. Jag ska ta den här jätteljusa här uppe också. Som heter Lazy. Verkligen super super fina skuggor. Jag hade velat komplettera, gud den här som är lite roséig typ, hur fin. Jag hade gärna kompletterat den här paletten med en mattare variant. Eller en dubbelsidig eller whatever. Jätte jättefina skimmer dock, verkligen så himla fina. Jag springer bara för att vi ska skynda på det här lite grann. Och jag springer och applicerar ett par lösögonfransar. Jag gör givetvis det andra ögat precis likadant, det var ju ingenting avancerat. Ett par lösögonfransar och så fortsätter vi. Hörrni, jag kom på någonting. Jag tänkte att vi skulle testa ny mascara idag. Jag vet att jag inte gör det så himla ofta. Men Makeup Store har släppt en ny mascara som heter Dream Lash. Och den har ni frågat ganska mycket om på min kanal. Och givetvis så är ju det för att jag har jobbat på Makeup Store tidigare. Och ni ville höra min åsikt. Och jag har inte testat den här än. Så här ser komponenten ut. Och jag tänkte att vi gör det. Bara så ni vet, jag har nästan inga naturliga fransar alls. Ni får ta mig lite på mitt ord när jag berättar hur den är. För jag tror inte att ni kommer se så himla mycket. Men jag tänkte i alla fall att jag skulle öppna den för att visa. Och den ser ut minisönder. Kolla, den har inget stopper. Åh. Ska jag se här. Om jag kan ploppa tillbaks den här. Minisönder, då kan jag inte testa den här ändå då. Shit också, jag ska visa er hur. Åh, jag kan inte ens, det är för mycket produkt. Jag tänkte att jag skulle visa er hur borsten såg ut. Men det är tydligen inte. Jag kan inte svara på om det här är en produktionsgrej eller om det är vad som är felet då. Men det här var ju tråkigt. Men den är i alla fall en. Den har som en liten spike längst ut. Och den är en silikonborste. Den här kan vi då inte använda. Får jag gå ner till butiken någon dag i veckan. Och byta ut den. Jag ska se här. Sätter inte. Nej, den ploppar inte igen. Även om jag trycker hårt. Tyvärr, nej. Då tar vi det i en annan video, jag återkommer. Okej, låt oss fortsätta. Jag har ett par Nova-fransar ifrån Depend på mig. Vad besviken jag blev på mascaran. Vi kör vidare med Doll Face, deras Best in Glow Illuminating Primer. Och det här är alltså en illuminating primer, alltså en lystergivande primer helt enkelt, som ska sitta under foundation. Det ska bli jättekul att testa. Så, jag är taggad. Det här är en av de grejerna faktiskt från Doll Face som jag var mest. Så vi testar väl helt enkelt. Den känns väldigt lätt liksom. Vi ska se. Den är väldigt väldigt snygg förpackning tycker jag. Okej. Okay. Mycket mer silikonig än vad jag trodde att det skulle vara. Apply a thin layer over clean, dry and moisturized skin. Det är precis vad jag har. Jag har solskydd också. Nu reglerar jag lite. Okej. Okay. Väldigt silikonig. Om man gillar det så kommer man gilla den här. Jag vet inte om jag skulle säga att det är mycket lyster. Jag tycker bara att det är lyster, inte mycket lyster. Men fin ändå. Jag tror att det här är en sån här som den har verkligen jämnat ut min hud jättefint. Så jag tror att om det här är en sån produkt nästan som man kan använda av sig själv liksom. Inte med massa annat. Superspännande. Vi kör Tarte High Performance Naturals. Det här är alltså deras Amazonian Clay 12 Hour Full Coverage Foundation. Den här har jag velat testa ifrån Tarte sedan tidernas begynnelse. Och det har varit så kul att prata om det här i min haul. Hur taggad jag är på den här. Och det här är alltså färgen Fairly Light Neutral. Och jag tror att den här färgen kommer bli bra. Jag vill testa den här så mycket. Jag har inte testat jättemycket från Tarte. För att jag har varit väldigt besviken på de grejerna jag har testat. Men nu vill jag verkligen testa då Creaseless Concealer efter era rekommendation. Och då beställde jag också den här. Och då fick man lite så här små gåvor och så. Jag har hört att den här kan vara lite för matt. Och en av gåvorna som jag fick är Maracuja Oil. Från Tarte. Så jag tänker att jag kanske kommer blanda in lite av den här. Men jag börjar med att applicera den här foundationen i alla fall. Jag fick också med en sån här Timeless Smoothing Primer från Tarte. Men jag känner mig väldigt utsmoothad av den här ändå. Så jag känner inte att jag behöver den. Så vi testar här nu då. Ja, det ser ut som att färgen skulle kunna vara bra. Det ser ut som att det kanske är mycket, men det är inte. Ett väldigt, väldigt tunt lager. Den här ska ju tydligen vara extremt fulltäckande. Jag tror också att jag kommer använda en pensel till den här. Vilken ska jag använda?
Jag vet inte riktigt vilken typ av pensel. Jag tar min Smash, eller Sigma Flat Kabuki. Ja, färgen är ganska bra. Lite mörk kanske. Men det är ju det här med att testa foundations nu i corona. Oh, vad matt den är. Inte så mycket full täckning som jag trodde den skulle ha. Om jag ska vara ärlig. Jag trodde den skulle vara som Marc Jacobs Remarkable typ, som bara erasar allt. Tänk typ UVS Blaze, tänk typ Smashbox full cover liksom. Men den ser väldigt fin ut. Jag tror att jag ska ta lite till, men jag tar ut på min hand nu. Och sen tror jag faktiskt, oj förlåt, jag tror faktiskt att jag tar en oljedroppe av den här. Jag tar två, tror jag. Det har varit, jag har sett det på nätet att det har varit väldigt populärt att blanda i lite olja i den här. Blandar ihop det på handen. Och smetar ut. Då ska vi se. Jag lägger väl ut, jag kommer bara smeta från handen annars. Lägger väl ut på hela ansiktet. Får jobba snabbt istället. Ja, mycket lättare att jobba med lite olja i. Man kan också, om man inte vill ha olja i, använda olja under som en primer. Mm, den ser mycket, mycket finare ut allting med lite olja i. Jag tror inte att jag hade gillat den som den är, just för att den är så matt. Och jag vet att den är matt. Jag har velat testa den här så länge. Den är också lite, lite mörk tyvärr. Jag hoppas att concealern är lite ljusare som jag valde, så kan vi alltid komplettera upp den lite. Den känns väldigt lätt på huden. Jag trodde att den skulle kännas mycket mer spackelsmink, om ni tänker. Alltså verkligen, om man ska väl säga, verkligen mer tung liksom på något sätt. Men det tycker inte jag att den gör. Inte alls faktiskt. Den applicerar jättefint med en pensel. Och den ser väldigt, väldigt, väldigt fin ut. Jag tror att jag ska gå över den nu. Jag tvättar en pensel, eller en sån här. Den är också, den var helt ren, men jag har använt den till ögonskuggsbasen och så. Jag går över den lite hela vägen med en beauty blender. Ett för att, det här är makeup stores blendingsmatch. Ett för att få bort eventuell textur. Och två för att den här suger upp extra produkt som inte är injobbad i huden. Det är också ett väldigt bra tips om ni verkligen vill att sminket ska hålla hela dagen. Att se till att ni bara har den mängden produkt på ansiktet som ni faktiskt vill ha. Att ta saker som ligger uppe på ytan och liksom glider omkring. Det är ingen nice. Den här känns jättebra. Jag tror jag måste sätta på locket på det här. Gillar förpackningen också jättemycket. Squeeze tube, snygg kork. So far so damn good. Titta lite närmare va? Det är verkligen hög täckning. Inte som sagt Marc Jacobs UVS Blaze täckning, men det är verkligen hög täckning. Och den var verkligen, verkligen matt. Jag är väldigt glad att jag hade den där lilla oljegrejen, som för övrigt kändes jätte, jättebra. Maracuja oil. Super, super fin verkligen. Som sagt, den är lite för mörk för mig, men jag tror att det inte kommer att synas när allt det andra sminket är på liksom. Vi får se, jag kommer vara så bronzy goddess idag alltså. Lyster, sommar, redo för livet, ni fattar. Vi går vidare lite, jag kan prata lite om basen när all bas är på. Det här är i alla fall Tarte Cosmetics Creaseless Concealer. Och den här är ni jättemånga som har rekommenderat till mig. Jag avskyr ju Tarte Shape Tape ifrån Tarte. Jag tycker att det är den sämsta concealern på marknaden. Och då är ni så många som har skrivit att, åh, det här blir kanske en lite ljus concealer nu då, men det blir nog bra. Många som säger att de som hatar Tarte Shape Tape tycker om Creaseless Concealer. Så det ska bli kul. Det här är tydligen en väldigt oljig concealer. Och jag vet inte riktigt hur den sätter ner och så, så jag gör nog på ena sidan först lite så här. Ska jag se här, jag ska lägga lite fler ställen än vad jag brukar bara för att ljusa upp foundationen lite grann. Vad ska vi ha? Pensel eller svamp eller fingret kanske. Jag vet att jag inte har någon nagel kvar på den här. Jag har plockat bort den med flit. Jag ska till Brina imorgon och fixa mina naglar. Eller imorgon. Det är jättelänge sedan för er, för den här videon kommer ju tyvärr inte komma på jättelänge. Ska vi se. Ja, den hade funkat bra med fingrarna, men jag är en svamp kind of girl. Jättefin med svamp också. Jättefin ihop med den här foundationen. Jag förstår verkligen vad folk menar med att den här är flottig eller oljig. Kolla skillnaden på sidorna. Det är så mycket lyster i den här concealern.
I like it. Jag kommer sätta ner den för att det ska hålla hela dagen på jobbet. Och jag tänker att ni ska få en liten check-in idag. Ni får bara en check-in. Jag ska åka, jag ska gå ut, när jag är klar med det här så ska jag gå ut med hunden. Sedan så ska jag åka till jobbet. Och sen är inte jag hemma förrän ikväll igen. Så det kommer bli sådär en 8-9 timmars wear test. This one, I really like. Alltså verkligen, den ser jättefin ut. Det ska bli kul att se hur den är när allting är på ansiktet. Det behövdes inte mycket kan jag säga. Skulle vilja ha bara lite till precis där inne. Men man behövde verkligen inte mycket. Så det där kändes ju löjligt bra. Jag är verkligen excited. Det är ju alltså en anti-crease och jag tycker inte den lägger sig. Den heter ju creaseless liksom. Jag tycker inte att den lägger sig i fina linjer, men det är väldigt väldigt återfuktande. Jag kan tänka mig att den här verkligen skulle sitta jättefint på någon i väldigt tunna lager som har lite mer fina linjer och sådär. Jag har ändå mina ögonlock så att det lägger sig alltid lite, men det har lagt sig väldigt väldigt lite, vilket jag tycker om. Oavsett så kommer jag sätta den med puder. Och jag har inget nytt puder för jag vill se verkligen hur den här concealern håller. Och ett puder som jag har använt ända sedan jag spelade in den videon är Juvia's Place I Am Magic Setting Powder. Och jag har den i färgen White Sands. Så jag tänker att jag bara sätter mina underögon och där, alla ställen som jag la concealern då, precis som jag brukar göra. Och sen fortsätter vi, helt enkelt. Man får välja lite sina strider när det kommer till baser. Jag kan testa allting, primer, foundation, concealer, puder etc. Men då kan jag inte riktigt jag kan inte riktigt skilja på dem. Och just den här concealern vill jag verkligen se hur den känns på huden. Så då vill jag liksom fokusera på den och inte pudret. If you understand. Så där då, det ser riktigt fint ut tycker jag. Vill ni se lite i närbild kanske hur det ser ut. Så här ser alltså basen ut, jag har bara lite puder här på näsan, runt munnen och precis här i mitten av pannan. Men så här ser alltså basen ut, jag tycker att den ser jättefin ut. Väldigt levande för att vara som sagt en matt foundation, även om jag då har oljan, men I really like it. What do you think? I really like it a lot. Älskar nog ögonen. Så himla enkelt men ändå så himla fint liksom. Vi fortsätter! Okej, så vi fortsätter lite grann då. Än så länge så känns det jättebra. Jag vill smita in här lite med setting sprayen. Jag vet att det egentligen är sista steget, men jag gillar att lägga ett lager med mist på basen liksom innan jag går in med allt annat. Så det här är Smashbox Photo Finish Setting Spray. Och den här beställde jag då, om ni tittar på min haul, när Smashbox hade ett erbjudande på Kicks hemsida. Och det här är Photo Finish Setting Spray då. Och jag har testat typ allt från Smashbox, men inte den här. Och den finns ju då, den här lilla flaskan som jag älskar. Nu då. Fantastisk mist. Stark doft. Fantastisk mist, väldigt finfördelad men ändå ganska blöt. Och nu kommer jag nysa. Made in Korea. Det var värst. Den kändes jättebra, se fram emot att testa den mer. Vi kommer tillbaka till den om en stund, men den kändes väldigt bra. Jag gillar verkligen den här concealern, den är verkligen jättefin. Jag gör klart mina ögon lite snabbt. Och jag ska inte göra någonting liksom fancy, för det är inte det vi gör idag. Men jag tar samma pensel som jag använde först. Och först lite då utav den här koppriga, eller vad man ska säga, längst ut. Och sen tar jag de två ljusare och blandar ihop lite tror jag. Och lägger lite längre in. Gud, jag vet inte när jag hade ett helt skimrigt ögonluxis, men det är så himla fint alltså, verkligen. Vi går vidare till bronzer och idag så tänkte jag att vi skulle testa Essence Sun Club, deras Luminous Bronzing Powder. Och det här är då i medium färgen. Jättefin, varm, lystgivande solpuder som jag tror att jag kommer älska. Så jag tar min Hiccup pensel, jag har testat deras Sun, det här är Powder Deluxe från Hiccup. Jag har testat Sun Club bronzen innan, vilken värme. Massor, jag älskar den. Och nu när jag skulle beställa en ny sån, för de har bytt förpackningar till de här förpackningarna då, då kunde inte jag låta bli att beställa den här lystgivande också. Jädrans vad varm och gö. Gö bra hörni, jag gillar ju det. Jag gör verkligen det, jag tycker det är så fint med en jättevarm bronzer. Jag gör verkligen, jag tycker det är så tjusigt. Vilken lyster. Jättemycket lyster den här utan att vara glittrig. Det är inget glitter här någonstans. Ser inte ett glitterkorn någonstans. Det är lite varm, penseln blev lite svettig i pannan. Ska bara torka den lite så jag kan svepa runt lite utan att lyfta basen. Men wow. Hur fin lyster eller? Jättefin lyster. Utan, som sagt, ingen typ av glitter eller så. Utan det är verkligen bara
Säg det en gång till, Margareta. Det är bara lyster. Vad jag skulle säga. Nej, vet jag inte. Men super super fin verkligen. Okej, jag kommer bli som en bronze goddess. Jag tog fram 2 år så jag kunde inte bestämma mig. Jag har Tarte Amazonian Clay Bronzer i Quirky, som jag fick gratis då i de här setet som jag fick ut av Tarte. Sedan har jag Makeup Stores nya. Jag pratade om det i min förra testas nytt sminkvideo, att Makeup Store hade släppt fler nya rouge. Och det här, åh vad fin. Det här är då en av dem. Det här är deras blush i apricot. Jag måste bara... Nej, Tarte får nog vänta faktiskt. Den här måste jag nog testa. Då tar vi också någon hiccup här. Det här är, nej, inte kabuki. Vad ska vi ta? Jag gillar den här röda, nu ska vi se här. Jag har ställt dem lite konstigt, den här tar vi. Det här är Tapered Powder ifrån Hiccup. Oj, vad pigmenterade. Åh! Oh! Kolla! Alltså, är det någonting som Makeup Store kan så är det fan rouge, alltså. Gud vad fin. Gud vad mycket rouge. En del av er kommer älska det, en del av er not so much. Men jag är okej med vilket som. Jag hade ingen ny highlighter tror jag, men jag vet inte om jag har testat den här på kanalen. Och jag vet inte när jag testade den här själv sist. Det här är Beauty Base. Nu ska vi se, Sunbeam Surprise. Det här är som en, vad ska man säga, en patty highlighter eller vad man ska säga. Och jag vet som sagt inte om jag har testat den här på kanalen ens. Jag har testat den, men jag vet inte om jag har testat den här för er. Så det jag brukar göra är att jag lägger ut lite på handen och så tar jag fingret i. Och sen gör jag så här, ser ni? Och sen är det jätteviktigt här tycker jag att man klappar fram och tillbaka. Och inte på något sätt gnor. Om man inte är baslös då, alltså man gör direkt på huden. Men kolla bara. Det här är då som sagt en, inte den ljusaste de har. Jag har en ljusare med, men jag ville ha det här, ni vet, brons. Bronsgardet sitt. Ni fattar. Kolla bara. Hur jävla fin. Är det bara jag som alltid blir glad när vi kommer till det här steget? Jag älskar highlighter. Ska vi ha lite mer? Kör lite här också. Vilken pensel jag använder förresten, så är det en foundation 402 ifrån Makeup Store. I love it. Nej, men jag vill i alla fall passa på att visa den här då, eftersom jag inte hade någon ny highlighter. Men de här är super super bra. Jag älskar Beauty Base egna smink. Jag hoppas att de släpper mer saker snart, för att jag tycker att de gör så himla bra paletter. Och de här är jättefina och så. Så let's hope that. I really like it. Är jag färdig med basen? Då kör vi lite mer setting i stan. Åh, älskar mist. Speciellt när jag sitter här vid de här varma lamporna. Gud, jag ser ut som att jag ska på solsemester på Bahamas. Jag fick också ett lipgloss ifrån Dollface. Det här är deras Hologlam Prismatic Lipgloss. Men jag vet inte, om jag ska vara ärlig, om det här är någonting för mig. Det var jättefina gloss, men den här färgen alltså, jag tror inte att den är för mig. Så jag tror inte att jag kommer ta den. Så jag plockade fram någonting annat som jag vill testa, som jag tror är lite bättre nu, för mina läppar är extremt extremt torra. Det här är Make the Make, deras upp, deras Hyaluronic Lip Oil. Och det här ska ge en dewy effekt då, och ska vara som en hybrid mellan lip oil och ett lipgloss. Så det tror jag att jag ska ta den här istället. Åh, kolla. Applikator rullar, ser ni det? Kolla. Och det luktar helt fantastiskt. Åh! Excuse me. Men ursäkta, den här känns ju helt fantastisk. Som ett återfuktande läppglans. I love it. Låt oss snurra ut lite grann och så pratar vi om den här looken. Jag hade faktiskt en sak till, och det är, jag hade inte tänkt att ha så här mycket kläder på mig idag, men jag tror jag bara gör lite så här. Det här är H&M Beauty, deras Glow It All Body Illuminizer. Och den hade jag haft ett litet tag men inte hunnit testa. Och ni är så många som har frågat om det, så jag tänkte att jag skulle visa er den, eller demonstrera, visa hur den ser ut på mig i alla fall. Nu ska vi se här om den bara kommer igång. Den här kostar 129 på H&M då, och heter Sunlit Gold. Kolla bara på den. Shit. Jag tror att jag tar någonting så här. Det här är en contour brush ifrån oj, Real Techniques. Jag vet inte om ni ser, men jag ser. Shit, och den luktar
helt fantastiskt. Som sagt, jag hade nog tänkt att ha lite mindre kläder, men det är så kallt idag så jag tog något lite mer påklätt till jobbet. Och jag älskar min nya BH, den är så fin. Köpte den på Ullared. Och wow, den här är jättefin. Jag måste bara få bort det, jag har ett hårstrå här. Jag blir tokig, så. Sen tar vi resten bara här på armarna och så. Där jag har lite öppet. Men wow, den här är så himla fin, hörni. Wow. Jag vet som sagt inte om ni ser. Känns jättebra, luktar jättestarkt, luktar kokos. Så om inte du gillar det så kommer du inte gilla den här, kan jag säga. Men det är den färdiga looken. Nu har jag lite svart på mascaran under ögat. Men det får vara där tills det är torkat helt så att jag hinner ta bort det sen. Men jag älskar den här. Det blev verkligen en bronsig, enkel, mjuk look. Which I like. Basen kändes jättebra. Jag har egentligen inga saker att säga. Jag tänker som sagt att ni kommer få vara med idag. Och jag kommer visa er en enda check-in när jag kommer hem sen ifrån jobbet bara. Men alltså wow, vilken lystergivande, helt fantastisk bas alltså. Än så länge så känns och syns allting super super bra. Kanske lite kakig. Och jag tycker inte att jag tog jättemycket produkt. Kanske lite kakig så här runt munnen, men ärligt talat inte speciellt mycket alltså. Saker som sticker ut tycker jag är ögonskuggorna, fantastiskt fina skimmer. Jag tycker jättemycket om rouget och bronsen. Concealern också jättelovande, men det beror verkligen på hur den sitter under dagen. Jag vet att jag har lite svart här, men jag ska ta bort det innan jag går till jobbet sen. Så överlag superbra. Men jag gör som sagt en check-in när jag kommer hem idag. Och så får ni se hur det har hållit uppe. Ni ska få en liten närbild också innan jag går. Nej men överlag så ser det verkligen verkligen jättefint ut. Förutom den där lilla misstaget då som jag ska ta bort. Älskar den här lipoilen. Alltså undrar om ni ser bättre i den här. Alltså kolla här hur applikatorn rullar. Den luktar helt fantastiskt. Känns inte ett dugg jobbigt för att vara ett läppglans. Det här kan bli en tvärvinnare alltså. Men ja, vi syns igen då om sådär en 8-9 timmar. Hej igen, nu har det faktiskt gått 9,5 timme. Jag har inte fått ro nog att spela in den här checken förrän nu. Jag vill bara ge den här basen det största elogen alltså. Vi börjar, jag kan ju inte säga om det är primern eller om det är foundationen eller i kombination. Glöm inte bort att jag använder oljan också till. Men alltså den här basen har hållit så fantastiskt, fantastiskt fin. Jag har jobbat, jag har svettat, jag har gått 3 hundpromenader. Jag har ätit, jag har pratat hela dagen på jobbet. Alltså you name it, jag har gjort det. Och allt sitter så himla, himla fint. Jag har lite såhär olje eller svettig eller vad man ska säga i T-zonen, men det är verkligen minimalt. Under ögonen, jag har lite mascarafläckar ser jag. Jag vet inte om det blev kvar efter det jag rensade i morse. Men oavsett så är jag lite svart, jag tror faktiskt, nej det har nog faktiskt smetat av lite. Men oavsett så måste jag säga att den här concealern har lagt sig jättelite. Mycket mycket mindre än vad det brukar göra. Jag skrattar mycket på jobbet, jag gör mycket sånt här och då kommer mina rynkor fram liksom. Allting ser så himla himla fint ut. Läppoljan, nu ligger den tyvärr i min handväska så jag kan inte visa er. Så fantastiskt skön. Jag tog på det igen för någon timme sen och så vid lunch och sådär. Och den har lämnat mina läppar fantastiskt återfuktade och jätteglossig hela dagen. Så alltså den här testarvideon fick ett stort plus. Min bas ser fantastiskt ut. Jag har fått så himla många kommentarer på glowet och allting. Ögonskuggan ser superfin ut. Jag ska bara göra så här. Här har den kanske lagt sig lite grann. Ja, inte mycket alltså. Och det är som sagt många timmar och jag har svettat så och så. Så jag måste säga att jag är dödligt imponerad av alla de här produkterna. Vad tycker ni? Vilken tycker ni bäst om egentligen? Glöm inte bort att lämna det i en kommentar där nere. Men tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Glöm inte bort att ni jättegärna får lämna en kommentar. Som sagt, prenumerera om du inte redan gör det. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hej då!